Välkommen tillbaka till Gräsklipparmannens verkstad. Idag är det torsdag. Vi har fått in en Metalcraft. En sån här maskin. En snöslunga. Jag vet inte riktigt var den säljs. Om det är Jula. När Jula håller sin meckmaskin. Det kan vara de här bygger hemma och de här out. Det är lite billigare. Det här är ju en Kina-maskin då. Men den ser ju väldigt bra ut. Motor sitter en Lonkin. Motor. 196 kubik. Och problemet är att den startar inte. Den är helt ny. Den startar inte. Han har kört med den en gång. Och sen har han ställt in den. Och sen efter det startar den inte. Så det här ska vi försöka klura ut nu då, va? Och vi har inte provstartat eller någonting. Vi vet ingenting om maskinen. Men vi hade en kille här som frågade för lite stund sedan. Ska jag se vad han hette där. Vänta där ute. Nej, men ta en titt på. Som en bra fråga tycker jag faktiskt. Alltså, jag kan bara se om den här kommentaren där. Kan det den frågan där? Har du köpt det, Alex, eller? Nej. Skriver på pannan? Nej. Snackar du om? Här är Rickard. Kommer det inte bli några filmer under själva sommaren? Rickard, det kommer bli en jävla massa filmer. Vi får in 20 maskiner varje dag. Men vi kan ju bara filma kanske en av dem. Men det blir en jävla massa filmer. Ute på fältet, inne på fältet, överallt. Det kommer bli massvis med filmer, Rickard. Så här kanske man skulle sitta och svara lite frågor. Men vi hinner inte det nu, för nu måste vi blogga maskin. Här! Rickard, det är ju samma kille. Rickard Nilsson, 7403. Trevligt att du hörde av dig. Kommenterade, låt Alex laga en maskin med din hjälp och du filmar. Nu kör vi. Nu kör vi. Så gör vi. Nu är du nervös, va? Ja, nu vart jag lite nervös kanske. Jag bara säga det. Alex har varit med mig i 2 år, 3 år eller någonting. Han har tummen mitt i handen. Hade i alla fall när han kom hit. Och jag har lärt upp han så mycket det bara går med robotar. Och det är det enda han har hållit på med robotar. Så det har han blivit jätteduktig på robotar. Helst Honda då. Men nu har du börjat med Husqvarna och stil och lite blandat. Ja, men precis. Men robotar är du duktig på. Även installera. Och vi har ju våran Ampot som ska ut nu också och testas trådlöst. Och så kommer ju Honda ut med sin trådlösa och så lite grejer. Och det är jag helt värdelös på. Just det här med programmering och el eller data och den här skiten då. Ja. Jag gillar inte det överhuvudtaget. Men jag gillar mecka. Och det ska du få göra nu då. All right. Du vet inte ens vad skiftnyckel var. Nej, jag menar det. Ja, men lite så. Alltså. Jag säger ringnyckel så går du och hämtar en... du kan ju hämta en skruvmejsel till. Ja, men nästan inte. Du är förbannad ibland. Nu vet du vad ringnyckel är. Ja, men precis. Inte vad lednyckel är. Och så vidare. Ja. Men igår så låg det massa verktyg på väg här. Så sa jag hämta slangskruvmejseln och höll på med en diesel där. En bil. Ja, visst sa du. Och så gick du titta så såg jag bara du snurrade där. Du visste inte än vad det var, vet du. Nej. En vanlig slangskruvmejsel. Det vet ju alla vad det är. Men... De flesta i alla fall. Men så är det. Det bevisar väl ändå att alla kan mecka till slut, va? Ja, jo. Så är det. Så är det. Nu har du varit med så länge. Så nu, det här är ditt projekt nu. Fy fan. Du visar upp den. Du har ju varit med mig lite grann. Vad tror du kan vara när det inte startar? Oj. Alltså... Inte startar alls. Då tänker jag typ att... Nej, alltså då tänker jag någonting med tändning, batteri liksom någonting där. Att den inte får någon... Det kan jag lova dig. Batteri är det inte. För det finns inga batterier nästan. Okej. Du ser. För om det inte... Rickard Nilsson. Ja, det är så jävla bra, Rickard. Alltså, skitbra video. Ja. Du måste ju få min hjälp. Ja, jag kommer bara guida dig. Ja, jag kommer ju bara... Sitter den här blir för lång nu. Den kan ju bli 7-8 timmar. Men jag hoppas att det inte blir så långt. Ja, då får jag klippa. Jakob.
Du har fått påbackning av publiken. Du har fått jättemycket hyllningar, det vet du. Jag vet. Du har svarat massa. Alla tycker du är helt underbar. Jag vet. Men det är några som har sagt... har inte Jakob bytt påsen än? Jo, du hade ju bytt den. Ja. Och jag sa det, han har bytt den. Vad är det som står i bakgrunden? Den har inte ens sett den säcken där. Ja, och vet du varför inte gjorde då? För att det var snö nu. Och nu är det barmark så du kan gå ut och göra för att det ramlar annars. Det är bra. Ja. Det är sant. Du, nästa vecka har du släpkärran. Du ska sätta den åt här med traktorn. Ja. Då kan du backa in här så kan jag bara slänga på det där. Jag vet. Man måste gå och dela mellan, inte så alltid med släpet då, på delbart. Men Har du bara... lust att ta den nu? Ja, bara delbart. Tack. Ja. Gött. Ja, men jag tar över då. Så. Okej. Ja. Så nu kan du flytta den. Då ska vi se här. Fan, nu kommer jag få massa klagning på filmning här. Jag ska försöka göra så gott jag kan. Och bara hålla så eller? Ja, men... Jag vet att den snört nu i alla fall, så långt jag med. Men sen... kolla här nu. Du får, kom hit där. Här har du en knapp där. On-off står det på den. On-off, ja. Och vad ska den stå på då? Ja, den borde vara på off då. Om vi ska hålla på och pilla med den överallt. Så att man... Nej. Alltså jag blir riktigt trött alltså. Vad ska knappen vara på om vi ska prova den? Ja, om vi ska prova det. Ja. Jag tänkte Bra. att vi skruva ner någonting. Bra. Ja, då provar du att dra några gånger så ser vi om den går igång då. Vet du vem som det är bensin i? Ja, det får du kolla då. Det är jättebra. Ja, du ser. Man har ju sappat upp någonting. Kan du ta upp det i locket där? Då ser man lite mer. Vad som kom nu? Nej. Helt snustort. Ja, då häller vi bensin. Vilken av dem? Vad tror du? Alltså det ser ny ut så jag vill säga 4-takt men... Ja. Den. Ren bensin. Men det har ju inte att göra med att den är ny. Vet du. Nej men... Nej. Utan men det spelar ingen roll. Nej, jag tror att ni är samma modell. Vad fan, det fattas upp den här bara. Nej, den är barnsäker. Så... Jag var så jävla nervös plötsligt. Ja, det här kommer gå bra. Liksom, jag lovar det. Och vad är det här? Jag vet inte. Jag har inte spilt en enda droppe än, vet du. Du häller ju bättre än vad jag gör. Ja, du ser. Så. Nej, häll på med det. Ska jag ännu mer? Ja, häll på med. Ja. Wow! Så, lite spillde du där. Ja, det är bra Alex. Jävla trött alltså. Så, sätter vi på locket där igen. Vet du vad det är tillför? Det är bensinfilter. Så antagligen för att det inte ska komma ner skit. Ja, precis. Påfyllningsfilter där. Jaha. För att man inte ska fylla på massa äckliga grejer från dunkar och grejer där. Det är rätt bra. Skulle suttit alla, även motorsågar och allting. Ja, då får du leta Ja, oljan. Vad är det här? olja, ja. Jag vill inte förstöra någonting. Mm. Du, jag ska förklara en grej för er. Ja, det såg bra ut eller? Det var olja på den i alla fall. Svårt att säga. Nej, ja men skit i det. Okej. Det är bra. Men det var olja på stickan i alla fall. Den kan jag inte se som sagt. Det var ju så jävla ljust. Ja, okej. Men vill du ha den där? Men kolla lite choker. Choker. Choker, Den brukar ligga på baksidan här någonstans. Här har vi någonting. precis. Får du kolla på bilden där, vad står det? Jag kan inte tyda den. Nej, men choker är ditåt i alla fall. Okej. Nej, du ser choken är ditåt. Ser du pilen där? Pil, chok. Av. Ja, där ser man Bränslekrav. Okej. Och av. Så. Kolla vad tomt och fint det blev i hörnet där nu. Bra Jakob. Ja, då kör vi. Behöver man prima upp den någonting? Ja, det kan ju vara bra. Det låter luftigt. Får en... Ja, kör på bara. Ja, det är bra. Det räcker nog. Ja, det känns väldigt luftigt bara. Ja. Känner ingen så här mottryck eller något? Den var väldigt fin den här maskinen. Liten fin. Får se om den går igång. Ja. Nu får du köra då och försöka och... Du har bara att dra eller? Ja. Det är ingenting som är skala i eller så? Nej. Okej. Nej. Det låter som att den inte får någon tändning överhuvudtaget där liksom. Nej. Ska vi kanske skruva bort stiftet kanske? Vad sitter det på den här då? Här är någon filter av något slag i alla fall. Ja. Här kanske, här är någon tändhatt eller något. Eller? Är det inte vad cyklar eller? Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte varifrån. Jag vågar inte dra in heller. Nej. Ja, jag har ingen aning. Du kan ju prova att dra i den lite hårdare kanske. Ja, men vad fan, jag vill inte Och kanske det är någonting bakom det. Fan,
Ja, snälla, låt ut den. Håll i metallhöljet där. Nej, jag kan inte det. Nej. Så, det var tändstift där. Jaha, du drog i hela... Okej. Det är det. Jag trodde den här skulle... Ja. Okej. Ja, då tar du en tändstiftnyckel då. Den får jag ha här någonstans. Mm. Där har vi den. Nej, inte den. Den är inte motsågad. Jaha, finns det olika? Paja. Du får inte bonka mina tändstift där. Okej, sorry. Den tar du den spärrskaftet. Ja. Och så den största hylsan. Den ja. All right. Bra. Ja, det här är långt ifrån robotar, hörni. Mm. Så. Okej. Kanske skulle haft en förlängare där kanske. Så det är lite lättare. Annars slår du sönder hela motorn där. Ja, det ser ut som så någonting. Ja. Okej. Hämta en förlängare. Det. Får han igång den? Får han igång den under en halvtimme? Nej. Vad tar det? Hur lång tid tar det? Det tar längre tid men jag hoppas på någon. Men ungefär, säg en tid. Det är tävling. Jag vill säga Snabbare. 26 minuter. 26 minuter. Du, Kjell. Inte bara en halvtimme, men eftersom man är ny så hade det fått ta den tid det tar. Men jag säger 2,5 timmar. Ja, 2,5 timmar. Det blir en bra video där. Det blir bra film. Ja, Vänta nu ska vi se. Så blir det. Jävlar, den satt du. bra du. Ja, de ska sitta ute. Du, ett gott råd. Håll lite på pilla där inne. Nähä. Ta av förlängaren. Ja. Och så sätter du den på tändstift försiktigt där. Ja. Så det är lite lättare att skruva upp den. Ja, det var lite lättare. Mm. Jag känner inte ens om den. Nej, pilla inte där inne med fingrarna. Fortfarande? Ja, skruva till det lossar. Det är långa gänger där ute. Nu. Ja. Så, nu. Ja, hur ser det ut stiftet då? Hur ska jag veta? Ja, du får kolla på det hur det ser ut. Ser det torrt ut? Det ser det blött ut? Det ser lite halvfuktigt ut skulle jag säga. Får den lukta på det? Luktar det bensin? Ja, det luktar bensin. Ja, då får den ju bensin. Då vet vi det. Okej, så då är det inget... Om du blåser lite med tryckluftstycket i där. Kan du kolla om det blåser ut lite bensin där då? Lite försiktigt så du känner att du ser att det blåser ut där. Känner du det? Ja. Man såg ju också. Ja. Blåser det inte riktigt nu. Ja, okej. Får kolla vad det är gjort någonstans. Torch. Nej, det får du slänga. All right. Ja, vänta. Stopp. Det ska du slänga. Ska vi se om du är så jävla pricksäker. Okej. Oj! Ja, det var det fruktansvärt. Alltså. Ja, Så nu, men... okej. Jävlar mig. Ja, nej men... Ja, det är bra. Men då vet du i huvudet. Nu får den ju bensin, maskinen va? Ja, precis. Ja. Kanske vi ska hämta ett nytt tändstift där då. Det har du längst in till vänster. Där ja. Och så kollar du på elektroden så är det ihopbonkat. Jag vet inte om det är ihopbonkat, vad menar du? Ja, vad är elektroden? Det här måste vara den då? Ja. Ja. Så kollar du så den ser hyfsat bra ut. Det gör den där. Bra. Okej, jag vet inte hur det ser dålig ut. Och de slänger man ju inte bara omkring. De lägger man ju försiktigt. Och du sätter i det försiktigt hit och dit. Men lägg det på bänken där. Försiktigt. Så. Och så kollar vi gnista. För det är ju troligtvis någonting åt det hållet. Var tar vi den då? Där den alltid brukar hänga. En bild. La, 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 la. Hela YouTube bara skrattar åt mig. Du kanske ser att jag filmar på någonting, Alex. Ja. Där är jag. Bra. Jag är inte van att hålla på med kameran här med. Nej, men... Så. Okej. Då kollar vi listan. Och hur gör man det nu då? Koppla in den här kanske kan vara en bra grej. Vi har sett det 1000 gånger men... Du får lista ut det. Du får titta på den hur den ser ut. Ja. Vilken del stoppar du i Ja, men den här känns det som att den ska ner där. i tändstiftet? I hålet där? Ja, på något vis. Ja, stoppar ner den där då. Men hur ska du då kunna kolla glistan liksom? Du kan ju inte se någonting om den ligger så. Nej, så det känns inte heller stabilt. Nej. Så jag... Men vi säger att du är hemma i garaget nu helt själv. Och du ska
överraska frugan. Jag går ut och lagar snösluggar. Right. Var lugn. Kokar du mat och fisk och lite grejer. Ja. Så kommer jag in om 10 minuter och då har jag löst snösluggan. Då kan vi gå ut i bilen igen då, va? Nu får du lösa det. Du får försöka komma... Ja, du får lista ut hur det ska vara. Ja, försöker lite ut den. Mm. Ja. Det är inte min starka sida att bara... Nej, men ta tändhatten en gång då. Jag kommer dra den här. Nej, tändhatten på maskinen. Ja, du menar så? Men rakt in här då? Se det där. Men frågan är om det går att... Nej, precis. Nej. Ibland nej, öppna inte den för fan. Du får inte öppna den. Nej, men ibland, den är lite kort där. Jag har en förlängare, men jag vet inte vad den är. Men stoppa i tändstiftet där då istället. Nej, Alex, det här kommer bli den roligaste filmen. Alltså nu ja, tryck i det hot. Så. Alltså jag ber om ursäkt. Men han har aldrig meckat i hela sitt liv. Så snälla, inga alltså ta det lugnt. Var snäll med kommentarerna. Han är väldigt duktig på robotarna. Okej? Ja, tack. Det är sant. Ja. Ja. Sen, den här behövs inte då. Den kan du hänga tillbaka nu då. Okej. Jävlar på till. Ja. Då ber du mig kolla gnistan. All right. Har du koll på gnistan då? Jajamän. Om det blir någon. Kolla här, då måste jag jorda den där också. Så den ligger mot någon jord där eller någonting. Okej. Så. Vänta, det var massa bensinånger där. Det var inte bra. Ja, bensin får det ju onekligen. Ja, det är alltid. Ja, vi chansar där. Det får la smälla till och försiktigt där. Vänta lite. Nu ska jag kolla. Nej, vi får göra så här istället. Kan inte du ta den lite då? Ja, visst. Du får ta den. Nu känner jag mig bekväm igen. Ja, det var ju en väldigt rolig grej han kom med där. Ja. Så nu har jag satt den hyfsat bra där. All right. Så nu är det bara att dra det. Ja, nu kollar vi listan där då. Jävlar vad bensin det kommer ut där. Okay, jag fick det rätt i ansiktet, vet du. Kan du gå och släcka det, Alex? Ja. Nu ska vi kolla. Jag vill gärna kolla gnistan exakt vilken färg och så det är på den. Då kör vi gärna till där. Kom igen, dra i allt vad du kan då. Nej, kommer ju ingenting där. Det var någon sån här lite gnista bara. Kan du gå och tända det igen? Ja. Nu är det 17 minuter. Vad gissar du på, Jakob? 26. 26, ja. Det var en jävla specifik siffra. Okej. Så då är det ju någonting med att den inte får gnista då, helt enkelt. Ja, jag tror jag vet vad det är. Jag med. Jag tror att det är tändhatten. Vi får nog klippa bort det. Kan du klippa bort det sen, Alex? Där. Ja. Men det kan vara tändhatten. Det kan vara det. Okay. Ja. Jo, jag tror jag fan. Ja. Får du ut stiftet? Nej. Det är inga gänger på det, det är bara att dra ut det. Ja, nej. Inte bara dra ut det. Jo, dra ut det. Vadå dra? Kom igen, så ja. Nu? Okej. Fan, vad så hårdhänt med grejer. Men stoppa tillbaka tändstiftet. I maskinen, inte i lådan. Alltså det... Nu får du vara väldigt försiktig där. Så vänta, du lägger ner, ta till stiftet. Sätt i det försiktigt i hålet med fingrarna så att du stöter i det. Okay. Sätt i det försiktigt. Och så försök att gänga dit det riktigt där. Du måste ju se till så du har bra gänger där så att du felgängar det sen, va? Jag kan ta över där. Så slipper videon bli 2 timmar där, va? Så. Conference boost. Så nu är gängerna på. Då känner man det. Då skruvar du dit det. Ja, då gör vi samma process fast åt andra hållet. En jävla gänga på de här. En lång gänga, vet du. Ja, jo. Ja, då drar du det. Så blir det så. Nej, du har inte fått hit spärrnyckeln. Vänta. Nej. Kan du vänta lite? Du har, det här är väldigt lätt. Du har en knapp där. Ja. Så du bara trycker in. Så du trycker dit den där så gör du bara så. Så.
Jaha, okej. Ja, så drar vi dit det. Ja. Nej, du får hålla i den så du inte knäcker stiftet. Ja, okej. Så ja. Ja, Och sen lite till då. lite till. Ännu mer? Ja. Nej, Jo, kom igen, dra. Så ja, bra. Okej. Ska du ta bort den? Lägger den på bänken. Här. Här. Där ja. Och så sätter vi tändnatten igen. Men det var den jag trodde att det var fel på. Men Mm. vad tror du att det är då? Eller vet du vad det är? Ja, jag tror jag vet vad det är. Vet du? Okej. Så där antar jag. Men det är tur man har lite erfarenhet bakom sig. För att hade jag hållit på så här varje dag, då hade jag fått stänga igen här efter en vecka tror jag. Eller så hade det stått 1000 maskiner utanför. Ja, jo, det har vi väl. Ja, Men man är alltid nybörjare en gång. ja jo, men precis. Så är det ju. Vad kan det vara då? Jag borde ju veta det egentligen, men... Kjell, du har ju skruvat lite grann. Vad kan det vara för fel? Ja, kom hit gissa allihopa. Ja, kom hit. Kom hit. Jag tror du också på markskola. Ja. Den får ju bensin. Ja. Det kände vi. Det sprutade rätt i ansiktet på mig där. Och då får ni, kan det inte vara kondensatorn och bryta som behöver pillas på som på slösningen var här videon? Den snusslungan var från 30-talet. Det här är en ny maskin. Det finns ingen brytare och så kvar. Nej. De slutar ju på 80-90-talet med det. Finns det riktigt brytare då? Sån off-knapp. Ja, det har vi där. Det är en bra fråga. Den kan man ha röten. Ja, den kan vara rötter. Ja. Ja, det är bra teori. Ja. Vad tror du, Kjell? Är vi inte on-offen där så tror jag tändspolar. Tändspolare? Även en ny maskin kan ju faktiskt ha Ja. flotta. Och Ja. tändspolen kan väl bara få sådär att man behöver fila där för att ärga där. Ja, men maskinen är ny. Du kan inte stämma då heller. Nej. Jag har stått ett tag så jag kan ärga för jag har stått ett tag. Ja. Vet du vad jag tror? Nej. Nu har det ändå gått 22 minuter. Vi får inte göra den här filmen för lång nu. Jag tror att han har fyllt på för lite olja. På de här så sitter det oljenivåvakt. Som gör att är det lite olja i så bryter den tändningen. Right. Så jag tror att det är för lite olja i den. Helt enkelt. Okej. Ja. Så börja och ställ den så den är helt rak. Och så kollar jag oljemängden där. Vad menar du? Att den ska stå helt rak? Alltså den står rakt så den inte står snett. Vi måste ju veta förstår du vad jag menar? Den står ju hyfsat rakt där nu. Ja. Den ska ju stå lite så, men så är okej. Då kollar du oljan ordentligt där nu. Ja, jag behöver papper bara. Så om du tittar bredvid där. Om du tittar här. Här är on och off. Ja, precis. Och där sitter en oljevakt. Okej, det är oljevakten. Ja. Okej. Och har du för lite olja i den, då bryter den tändningen där. Det är precis som du har slagit av. Titta, ja. Jag ska ju kolla om det är olja. Ja. Hoppas. Vem kommer på en orange? Du får ta det i min dotter där, så att vi filmar där. Fakta lite, jag kommer Hej Amanda, mitt i inspelning. Jag står och spelar in video. Alex mekar. Luta den andra så, då kan ju oljan rinna. Men hur ser det ut? Får titta. Nej, det är glest alltså. Det är knappt någon olja överhuvudtaget ser det som. Men jag ser ju så jävla dåligt. Ta på mitt finger där, va? Det finns ingen olja överhuvudtaget. Nej, jag menar det ser väldigt blödigt. Ja. Så då är... Så det är ganska smart av dem att göra en sån här brytare. Ja, faktiskt. Ja. På en bil så blir det ju att det lyser en stor röd lampa i facet på dig. Ja, jo. Men den här kan ju inte ha några sådana lampor och grejer. Och det är samma, Honda har ju likadant med sina elverk och vattenpumpar och allting. De har ju nivåreglering där med en avstängningsbrytare helt enkelt. Okej, så... Så fyller vi på olja så kanske den startar. Yes, då ska vi se då om jag har någon bra plats för det. Det behöver vi för. Ja? Det har man tagit, eller kan man trycka ner hela... Ja, jag har ingen aning. Du får göra som du vill. Som jag vill. Jag har vad fan trycka ner oljan då? Är det där man fyller på? Ja. Det är där du fyller på oljestickan. Ja, precis. Och det är där man fyller på oljan också då? Ja. Okej, så det är inte som en bil att det är olika alltså? Nej. Och jag tror att det ska vara 0,6 liter. Och då, Okej. och då säger du att det är... Ja, jag säger ingenting nu. Utan nu får du fylla på lite och så får du prova stickan där helt enkelt. Som den går in här. Nej, det kommer inte. Nej, vad gör vi då? Jag behöver tänka lite.
Vad sa du? Jag behöver tänka lite. Eftersom att det är snett så... Oj, kolla, det kommer en tratt. Den kan man ju använda kanske. Ja, men frågan är om... Torka ut den tratten först med papper där. Ska jag tänka ut den? Varför Ja. Ja, vi vill inte ha mer skit i motorn. Jag vill att den är ren, den tratten. Ready. Ja, stopp! Ja, det är hela jag redan i alla fall. Ja. Men Jakob, Ja. han är ju lite osäker där, så du kan väl hålla tratten för han där. Vad kan jag göra? Lite så bara. Nu har jag aldrig använt den här förut så jag vet inte någonting med tryck överhuvudtaget. Nej, vi får se hur mycket olja det blir på bordet här då. Men ja, jag har ingen aning heller. Bara släckt. Du får hålla in... Så. Den där biten där. Ja. Men du får ställa upp oljan själv efter det sen om du spiller. Ja. Nu har ingenting nu. Okej. Så att jag har koll på grejerna. Vad fan, satte du en liten spärr nu? Nej, men det måste man trycka in varje gång man ska trycka i spärr under. Jaha, där. Ja, precis. Okej. Oj. Stopp. Ja, det här kommer ju ta en stund att fylla på, men... Det var rätt skönt att stå här bakom kameran för en gångs skull. Det är 26 minuter lång. Vi lägger lite papper under för att det inte droppas där. Kom on, just... Nej, ta det lugnt nu. Fan, vi fixar allting där sen. Okej, bra. Jag har ingen aning här. Vi kan ju börja... På 0,40 här kanske. Mm. Så får vi se hur mycket som är... Vänta! Lugn och fin. Ja. Herregud, sen så är det olja överallt här. Ja, bra såg det. Ja, så. Så vi kollar så. Och sen kollar vi hur mycket som... Ja, men du kan inte... Smart. Ja, men det är kul. Jag ska doppa den där i. Papper. Ja, ska jag ta papper i fickan? Ja, här har jag. Ja, här har papper här. Jag har det i fickan här. Så. Ja, det är... Jag flyger papper överallt. Oj! Där slog han i huvudet också, vet du. Nej. Nu får ni ta det lite lugnt här. Håll den rakt, inte så, inte upp och neråt. Du håller den rakt, så oljan ska inte rinna fram och tillbaka Nej, där. men precis. Men... Få titta. Jag ska säga, det är 9 kvart till säkert där ju. Håll den så. Så att det... Torka rent den igen där. Noga. Ja. Så doppar du ner den bara. Gängerna vet ju hur långa de är där. Så det behöver bara typ... Ja, typ så. Och så får jag se. Doppa. Då ser man ju... Och sen har du lika mycket gänger där. Så det är bra. Det räcker. Okej, det... Ja. Ja, Då var det 0,4 i den här då. ja, någonting sånt. Vi får kolla det lite noggrannare sen. Men ja, kan det vara så lätt, Alex, tror du? Att det saknas lite motorolja och att den går igång? Tänk om varje maskin kunde vara så. Ja, jag har ingen aning. Kunde kanske med verksamhet mycket. Okej, då ska vi se. Nu vill jag bara kontrollera att allting är som det ska här. Vänta nu. Här är ju en till grej här ju. Vad är det? Här är en till grej. Ja, vad är det då? Är det också en oljesticka eller? Ja, Varför har man 2 för? Fäller man i på 2 håll? kanske. Ser bra ut. Det är, man får ju om man är höger eller vänsterhänt, vet du. Ja, nej men on där. Ja, men då drar vi igång. Såken! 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 Aj, vad är det?
high five på din första maskin. Men du, Alle, det som var lite roligt, du såg rätt kaxig ut när du fick igång den. Du såg jävligt stolt ut. Jag var glad, ja. Ja, det blev det, ja. Ja. Från en skalka också så. Hur många det är? Men det var lite spännande faktiskt. Jag tyckte det var... Vad sa du, Jakob? 20? 6. Ja, du vann du. Man får inte glömma sina plan heller. Nej. Bensinkranen där, ja. Ja, nu får du ta över det. Ja, det var kul, Alex. Tack, vad heter han? Rickard. Rickard. Tack, Rickard. Det var väldigt roligt av dig, faktiskt. Ja, men det... Den är så ny så det till och med ryker i plåten. Precis som du har när du köper en ny plåt till ugnen eller en stekpanna eller någonting sånt där. Utan den måste ju ryka av allting. Alltså allting ska bli så varmt som möjligt då. Den har inte kört någonting med den här maskinen. Han har inte kört den någonting. Utan han säger att han har kört den, men det är jag säker på att han inte har gjort. Jag tror det är så här att jag såg detta direkt. Jag hade löst detta jag tror jag hade löst det på 3 minuter. Det här. Okej. Ja. Men det är så här att jag har råkat ut förut. Den här är säkert köpt på postorder. Någonstans på någon, ja. Kolla vad de säljer någonstans. Launching. Nej, inte Lonkin, det är motor. Den heter Metallkraft. Metallkraft. Men se... Jag tror att den är köpt på postorder. Och så sitter du alltid sådana skyltar. Kanske inte gjorde det på denna, inte vet jag. Som det inte finns någon olja i då, va? För de skeppar ju inte de här utan olja, va? Jula och Vad hjular den? bygg hemma. Vad hjular den? Jajamän. Är du säker på det? Ja. Nej, det är jag inte alls. Nej, jag menar, de har ju sin egen. Ja, Mycket bra. Bygg hemma har den. Ja, bygg hemma outlet och de här, va? Ja. Ja. Så har de köpt den och så har de inte tänkt på det med olja överhuvudtaget. Utan den har inte startat. Jag hade en kille med en klipp på här. Det är en månad sedan innan vi startade den här YouTube-kanalen. Han kommer ner med en klipp på. Den nya Husqvarnas klipp på. Den kostar ju 12 000 den maskinen. Han har köpt den på postorder. Och provkört den hemma då. Liksom, förstår du menar? Bara testat den och startat den. Den ska ju maskinen. Så han var ju hemma där. Han var helt skuren. Då frågade jag, häller du mycket olja? Häller du i lite olja? Ska du ha olja i den? Ingen aning om det. Han köpte en postorder och bara startat den och så kört den till den ska då, va? Så är det. Så ni som har såna här nu och som inte startar, kolla oljan. De här nivåreglergivarna till oljan finns på alla Honda jordfräsar. Jag vet inte om Stiga har dem, jag kommer inte ens ihåg det. Men det sitter på mängder av maskiner. Elverk, massa maskiner. Men det var kul. Eller? Det var en bra video det här. Jajamensan. Det var lite... Men du får hålla i kameran fortsättningen, Alex. Ja, det är nog bättre. Det har något år till innan jag släpper lös där på och göra sådana grejer. Ja, de har varit med sig bättre. Ja, precis. Ja. Men jag tror kunden kommer bli glad i alla fall. Så... och snopen. Så. Snoop. Ja. Mm. Så vi avrundar. Så säger vi tack för idag. Ses imorgon, det är fredag morgon. Och så får ni ha en riktigt trevlig kväll. Gilla, prenumerera och allt det här då. Klingelingklockan. Ja, och var inte oroliga och prenumerera nu för det är gratis. Så alla ni äldre vet detta då, va. Sen hade vi en som hade någon hörselskada som... synskada menar jag, förlåt. Alla har sett videon. Nej, förlåt. Nu stod jag till det. Förlåt mig. Han har en hörselskada och han frågade oss att det gick inte att texta filmen. Så det får du kolla på, Alex, när vi lägger på här nu. Mm. Så det är text på dem. Ja, på svenska där då, va. Så han kan titta också. Mm. Ha det gött. Säger vi hej. Gräsklipparmannen i Fjärås. Gräsklipparmannen i Fjärås. 35 år i verkstan. Vi vet vad som gäller. Gräsklippare lagas. Ja, det smäller och skäller. Motorsåg, trimmer, högtryck på rad. Vi skruvar och fixar.
Gräsklipparmannen i Fjärås. Klicka, gilla, se på. Vi lagar maskiner och visar hur man ska gå. Starta, laga, lär dig med oss idag. Från verkstan till YouTube, ja, här kör vi bra. Gräsklipparmannen i Fjärås.